fest. Varför är det ingen annan står i stället? Du skulle fixa det här, men ska vara där. Alltså, att den andra lyssnar. Nej, vi ser en annan väg. Kom här. God afton, Johnny. Ja, det är fint. Jag tar problem för dig. Ja, tack. Mycket folk ikväll, eller? Nej, jag vet inte vad det är här. Tjena. Tack så mycket. Om du lyfter med benen så går det bättre. Har du bott där länge? Nej, inte så länge faktiskt. Men man kommer förvånansvärt fort in i miljön här. Ja, damerna först. Man är då, det är lika grej. Så är det. Göra. Mm. Jag låter alltid damerna gå först. Det... ja. Fin kjol. Fin dress. Är den ny? Är den ny? Kanske. Den, kanske har jag. Den frågan. Kan du spela eller spela det? Yes. Jag vill bara att du ska få se en sak. Okej. Okay. Är du spänd? Du kommer bli helt överraskad. Jag har stora förväntningar nu. Okej. Är vi framme? Du har det i glas, eller? Tack, men nej tack. Jag ska bara visa den här vackra damen, den fina utsikten. Därför ha en riktigt god kväll, Samen. Tack så mycket. Här ser du. Det kanske inte är den roligaste delen i livet. Men man ska i alla fall ha det gott som student. Mm.